presentation insåg jag, så att nu har jag, så att därför har jag rensat bort en del bilder under tiden här. Men ni får ursäkta om det ändå är hyfsat mycket Västra Götaland, och jag gissar ju att väldigt många av er som sitter där och lyssnar på detta är också från Västra Götaland, eftersom det är ju den region som har absolut flest fiberföreningar i Sverige av alla regioner. Då ska vi se. Delar jag en rätt skärm nu? Ser det vettigt ut eller? Nej? Jo? Jo, det ser nog bra ut. Jag står precis bra. Vid Brandstedt. Ja, just det. Och det jag skulle försöka prata med är ju vilka möjligheter ger det för fiberföreningarna. Och till att börja med kan man ju säga att PTS har ju fått ett ganska tydligt uppdrag av regeringen att utforma ett bredbandsstöd som är allsidigt och lika för alla, så att säga. Nu visar det ju sig att de fiberföreningar som har sökt och fått stöd av PTS är ju otroligt få, tyvärr. Och de har fått mycket kritik för det där. Vi har träffat både PTS och näringsdepartementet flera gånger för att påtala det här. Och jag vet inte om ni såg det pressmeddelandet som PTS skickade ut nu när de har fördelat 2022 års stöd, där de tycker att nu är det mycket fler fiberföreningar som har sökt och det har ökat med flera 100% och så. Men tittar man i absoluta tal så är det fortfarande en försvinnande liten del som är sökt av fiberföreningar, och därför även de som har fått är ju väldigt få och väldigt låga belopp. I totalen, det är ju mest de stora drakarna som får de här pengarna som PTS delar ut. Det är framförallt Open Infra och det är Global Connect som ju tidigare hette IP Only. Till viss del Telia också. Sen är det ett antal kommunala stadsnät också. Och sen har vi en liten grupp med fiberföreningar längst ner, så att säga. Så att det är, man får ju börja med att säga att det är väldigt tråkigt att det är så, men det är bara att konstatera att de har ju inte lyckats att utforma stödet så att det blir attraktivt för fiberföreningar att söka. Det är min slutsats av detta. Har ni andra kommentarer om detta så skriv gärna det i chatten. Det vore intressant att höra er syn på om ni har satt er in i stödet och så vidare. Jag tänkte ändå börja lite grann med att berätta lite grann generellt då om bredband och var vi står idag egentligen. Alltså, åtminstone jag brukar säga när jag håller föredrag för politiker och andra att bredband är ju en samhällsviktig infrastruktur. Det här har inte någonting med egentligen data och IT att göra, utan det här pratar vi infrastruktur för samhällets funktioner. Och det är lätt när man pratar om digitalisering att säga att ja, men med digitalisering kan vi göra si och så, och det ska förbättra vård och skola och omsorg och allt möjligt. Men alltså, har vi inte ett väl utbyggt både fast och mobilt bredband så lyckas vi inte med den här digitaliseringen. Och det är viktigt att ha det i bakhuvudet när man pratar om de här sakerna. Och det är också, tycker jag, viktigt att ha det i huvudet för fiberföreningarna. För jag ser ju gärna att ni fortsätter att vara de som driver utvecklingen på landsbygden. Det är inte så att man har byggt ett nät till sig själv och några grannar och så är man nöjd med det, utan det här är ju någonting som vi ser är en väldigt viktig del för att utveckla landsbygden totalt sett, att göra landsbygden mer attraktiv att bo och verka i. Okej, jag kör vidare. Ni kanske vet att bredbandsmålen på nationell nivå mäts på två olika sätt och med två olika tidshorisonter. Dels är det 2020, det har ju passerat för länge sedan, men eftersom det målet inte är nått så fortsätter Post- och telestyrelsen att följa upp det. Och här ser ni då kurvorna går. Och som sagt, det är lite Västra Götaland tungt det här, jag vet. Men ni ser i alla fall siffrorna för Sverige totalt och för landsbygd i Sverige. Och sen har vi då VGRs motsvarande siffror också. Men som sagt, det finns, vi har inte nått målet, och den enda region som faktiskt har kommit upp i de här 95% som ska ha tillgång till 100 megabit är Stockholm. Och där är det ju mycket tättbebyggt också, så det är kanske inte så konstigt. Det andra målet talar om 2025. Där ska 98% ha tillgång till 100 megabit och 98% ska ha tillgång till 1000 megabit.
Och 99,9% ska ha tillgång till 100 megabit och resten till 30. Och då kan man ju tycka att av kurvorna att döma så kan det se ut som att det är lättare att nå 1000 megabitsmålet än 100 megabitsmålet som var på den förra bilden. Men det beror ju på att man mäter det här på olika sätt. I den bilden så mäter man tillgång till som att det finns indraget i huset och det är bara pangbom att beställa och köra igång. Medan 2025 då räcker det ju att fibern eller någon annan teknik finns i närheten. Det kan vara i tomtgräns eller någon eller ett par hundra meter ifrån så att man inom rimlig tid och till en rimlig kostnad kan ansluta sig. Så det är därför den är betydligt högre då i utfall än de andra då. Även här är det egentligen bara Stockholm som har nått målet, även om det är flera andra som är nära då. Eller ja, nått målet. Vi har ju inte uppnått 2025 än, men jag menar som redan nu har uppnått de här 98% då. De stödmöjligheter som finns idag, ja det är ju dels Post- och telestyrelsens stöd. Och det har man sagt nu då att det ska gälla fram till 2027. Det startade 2020 redan med ett litet provskott där man lät fyra regioner få del av en hyfsad summa ändå. Men nu i år är det 1,3 miljarder och det blir det även nästa år. Och det verkar som att det blir 1,3 miljoner ända fram till 2027. Men det beror ju på vilka budgetar som regeringen lägger framöver. Så det är ju ingenting vi kan vara säkra på. 2023 och 2022 vet vi att det är 1,3 miljarder i alla fall då. Och de pengarna går så till att ansluta byggnader där det finns hushåll eller företag. Sen ska jag bara i förbigående nämna då att VGR har ju ett eget regionalt stöd. Det är ju ett fåtal regioner som har det. Vi var först ut redan 2011. Skåne införde ju sitt nu 2022 som liknar VGRs väldigt mycket då. Och där är det ju kommunen och regionen som delar på finansiering. Och vi har i Västra Götaland delat ut totalt över 226 miljoner på detta. Så det är ganska mycket. Och övervägande del, nästan alltihop faktiskt, har gått till fiberföreningar. Så det är vi ju glada över. Samtidigt så, förutom de här två stöden då, så pågår det ju fortfarande ungefär 90 projekt fortfarande med pengar ur det gamla stödet. Alltså pengar från landsbygdsprogrammet. Det var Jordbruksverkets pengar som hanteras av Länsstyrelsen. Och jag vet ju att vi har ju Monica Ekremert med oss här ikväll också, så att om det är någonting som jag säger fel eller dumt eller glömmer och så där, så kan Monica hoppa in och komplettera och korrigera. Och de här olika stöden är ju utformade på olika sätt. Som jag sa, landsbygdsprogrammet och PTS-stödet är ju den högra cirkeln där den går till att ansluta byggnader. Medan det regionala stödet går till att bygga anslutningsledningar fram till de lokala näten. Och om ni tänkte på de tidigare kurvorna jag visade så drog Västra Götaland iväg lite grann från resten av Sverige när det gäller utbyggnad på landsbygden. Började någon gång 2012-13 och det berodde just på att vi kunde bygga längre ut på landsbygden då. I och med att vi lastade bort den dyra stamledningskostnaden från fiberföreningsprojekten då. Och en annan stor anledning till att Västra Götaland lyckades bättre på landsbygden var ju att väldigt mycket av utbyggnaden har ju skett med fiberföreningar. Den allra mesta delen av det nät som är byggt på landsbygden är ju fiberföreningsnät. Och det är inte riktigt likadant i andra län då. Sen ska jag bara kort nämna då att vi kan även då använda det här stödet till att bygga samhällsmaster i områden där det är dålig mobiltäckning. Att koppla ihop de här olika lokalnäten med varandra för att få bättre stabilitet, redundans och robusthet i näten då. Och vi har även i något fall utnyttjat stödet till att ansluta ett företag, var det faktiskt i det enda fallet vi har gjort, som inte kunde söka varken i landsbygdsprogram eller PTS-stödet då. Och så länge vår regionala utvecklingsnämnd är på gott humör och tycker att det här är en viktig fråga så kommer vi att fortsätta få pengar för de här fram till 2025 hoppas jag i alla fall. Så att det är kommunerna som söker vårt regionala stöd och vi hoppas att man gör det tillsammans med fiberföreningarna där ute och att man fortsätter att komma in med stödansökningar. Så. Nu har jag ju inte data för hela landet här, men jag har en egen liten karta där jag har ritat ut var det finns nät.
Och det finns naturligtvis på mycket fler ställen än vad jag har ritat på den här kartan. Men ni ser att i stort sett hela landsbygden är ju täckt av någon färg. Det gula är fiberföreningsutbyggnader, kommersiell utbyggnad är röd, antingen med eller utan stöd. Och blått är stadsnät, kommunala stadsnät med eller utan stöd. Den här är som sagt var inte komplett, inte uppdaterad. Ni ser ju till exempel att hela Göteborg-Mölndalsområdet är ju inte färgat. Självklart finns det ju nät där också, men jag har inte lyckats att samla in uppgifter från alla. Men det jag vill visa med den här bilden är att bredbandet är ju utbyggt på väldigt, väldigt många ställen. Det är oftast inte särskilt långt till någon befintlig infrastruktur som man kan sluta sig till. Tittar vi då samtidigt på var finns det byggnader att söka stöd för enligt vad PTS anger i sin byggnadsförteckning som de skickar ut inför stödet varje år, så ser ni att de här prickarna finns ju också överallt och väldigt mycket i områden där det redan finns en befintlig utbyggnad med hjälp av fiberföreningar. Och det tyder ju då på att ja, alla har inte anslutit sig, man har inte riktigt lyckats nå allihop. Och det där kan ju bli ett dilemma då om man som fiberförening vill söka stöd för att ansluta de här sista som är kvar. Därför att dels kan det vara så att det redan pågår ett projekt via landsbygdsprogrammet som inte är slutredovisat. Som jag sa så är det ju över 90 projekt bara i Västra Götaland som ännu inte är slutredovisade. Och då ska man ju rimligtvis inte heller kunna söka stödet från PTS därför att då pågår det ju en utbyggnad. Det är ju också så att om det är ett avslutat projekt, då skickar ju Post- och telestyrelsen ut de här byggnaderna som är möjliga att söka för till alla intresserade nätbyggare. Och det gör att alla kan också komma in och bygga till de byggnader som är kvar. Det vill säga, även om ni har era områden där ni bygger och tycker att ja, men det här är liksom vårt område, här är det vi som ansluter, så är det ingenting som hindrar en kommersiell aktör att komma in och börja plocka det som är kvar. Kanske inte väldigt sannolikt i många fall, därför att det är väl de som ligger lite dåligt till eller som har dålig ekonomi som inte har hängt med. Så det kan ju hända att det är inte särskilt kommersiellt gångbart att bygga ut de som är kvar. Men det här är i alla fall en möjlighet som man måste tänka på. Och det här är 2022 års byggnadsförteckning ska jag ju säga. Och 2022 är ju det enda som vi egentligen vet om, alltså vilka regler som gällde och hur det har varit då hos Post- och telestyrelsen. Därför att 2023 års regler är ju ännu inte offentliggjorda, det kommer inte förrän i januari. Så därför kan man inte säkert säga att det kommer att bli exakt likadant, även om det är troligt att det blir väldigt lika i alla fall. Så om vi tittar på vad är det då för regler som gäller. Ja, som sagt var, Post- och telestyrelsen gör en byggnadsförteckning som man skickar ut och den anger vilka byggnader man har rätt att söka stöd för. Och det är de som inte har en anslutning idag då. Och anslutning innebär då att man har byggt som sagt var till tomtgräns eller inom några hundra meter från den här byggnaden då. Och det ska också vara där det inte kommer att byggas kommersiellt under de närmaste 3 åren. Och hur vet man det då? Jo, det bygger på den enkät som skickas ut från Post- och telestyrelsen till alla nätägare i oktober varje år. Och den ska ni ju ha fått som nätägare då. Och förhoppningsvis har ni ju fyllt i den på rätt sätt. Det är ju svarsplikt på den så man måste egentligen fylla i den. Sen kanske det inte händer något om man inte gör det, vet inte jag. Men om ni inte anger att ni har en plan att bygga till vissa byggnader så kommer de ju med i stöd, vad heter det, byggnadsförteckningen till året därpå. Och det innebär att då kan ni söka stöd för dem. Men även andra kan göra det som sagt. Så att det är lite tvegat det där. Och har ni redan byggt till en byggnadstomtgräns så räknas den ju i enkäten som ansluten och kommer därför inte med i byggnadsförteckningen, utan vill ni ansluta den så får ni göra det och då blir det utan stöd. Den här utlysningen görs ju i 3 områden då. Man bakar ihop hela Götaland, hela Svealand, hela Norrland till 3 olika områden. Och alla projekt inom ett sånt här område då konkurrerar med varandra. Och det gör ju att vi i Västra Götaland konkurrerar med Skåne, Östergötland, Småland, Halland. Och
det gör ju också då att vi som region har ju möjlighet att sätta så kallade prioriteringar på de områden där vi tycker att det är viktigast att bygga ut. Men praktiken blir ju det att jag som koordinator som sätter de här prioriteringarna måste ju göra det på de ställen där jag är rätt säker på att det finns ett intresse för att bygga. För om jag lägger mina prioriteringar långt iväg där det ändå kommer att bli dyrt och ingen är intresserad av att bygga, så har jag ju liksom slösat bort de där prioriteringarna. För de utgör ju grunden för hur de olika projekten som nätägarna lämnar in ansökan för, hur de vägs mot varandra. Och om inte jag får Västra Götalands ansökningar att ligga överst till höger, så har jag ju i princip gjort tjänstefel. Och det gör att jag hör ju efter med både er fiberföreningar och med de kommersiella aktörerna var de vill bygga någonstans. Och sen lägger jag ju mina prioriteringar i närheten där. Kanske inte precis i centrum av där ni vill bygga, för det gör ni ju kanske ändå. Men i ytterkanterna, så att man försöker sprida ut nätet på något vis. Då säger PTS i efterhand att titta vad bra de regionala företrädarna har möjlighet att lägga prioriteringar, för just precis där har ju sen nätägarna sökt, utan att förstå att det är precis tvärtom. Vi lägger ju våra prioriteringar där vi vet att det finns intresse. Så att PTS förstår väl inte riktigt det här med landsbygdsutbyggnad, kan jag ju tycka. Det var någon här som skickade en fråga om man kan skicka en uppdatering av byggnadsförteckningen till PTS löpande, och vi kommer återkomma till det i slutet, för jag tror att det var Monica och Mikael som kommer att säga några ord om det på slutet här. Ja, då hoppar jag över den frågan så länge då. Ja, eller du kan ta det nu också, det är helt okej. Okay. Ja, alltså de samlar ju inte in information löpande, utan de går ju på det svaren som ni skickar i oktoberenkäten. Och sen finns det ju möjligheter att göra en kvalitetsgranskning av det där. Och det ska ju gå via regionen då, så att det är egentligen mig ni ska kontakta om ni anser att den byggnadsförteckningen som är utskickad i första omgången är felaktig på något vis. Att det finns byggnader som inte borde vara med, eller att det inte finns byggnader i den som borde vara med. Och det går att korrigera lite grann i början då, under januari månad i kvalitetssäkringen. Då kan man både lägga till och ta bort byggnader. Men när det har gått, när man har gjort kvalitetssäkringen och sen man gör samrådet med de kommersiella aktörerna, så går det bara att plocka bort byggnader från byggnadsförteckningen. Så att det är lite tidspress på det där. Och sen vet jag ju inte som sagt om de kommer att tillämpa exakt samma regelverk 2022 som 2023. Men så har det varit hittills i alla fall. Så att löpande nej, men det går att påverka när man har fått byggnadsförteckningens första version, så kan vi säga. Ja, och vi kan ta det en gång till på slutet, tror jag. Så Yes. Att det blir klart och tydligt. Ja, det här PTS-stödet som jag nämnde då, det går ju till stöd för utbyggnad av nät i närheten av en byggnad. Så att man får ju inte stöd så att säga ända in till väggen eller in genom grundmuren eller så, utan det är ju fram till närheten av byggnaden då. Och det ska vara så att man kan ansluta den, alltså det ska ligga så nära byggnaden då, så att man kan ansluta till en rimlig kostnad och inom en rimlig tid. Och alla de ansökningar som kommer in, alltså nätägarna får skicka in beskrivningar på vilka projekt de vill göra och vilka byggnader som då ingår i de planerade projekten. Och de projekt som behöver minst stöd per byggnad får ju stöd först, och sen betar man av den här högen tills pengarna tar slut helt enkelt då. Och rangordningen påverkas också då av hur många prioriterade byggnader man har med i sin ansökan, för då får man rabatt på totalsumman. Jämförelsetalet som ju är då stöd per byggnad minskar om man har med prioriterade byggnader. Mm. När ansökningsprocessen börjar då 1 januari, och då skickar man ut den första versionen av byggnadsförteckningen, gör en kvalitetssäkring. Sen tänker de en stund och sen skickar de ut på offentligt samråd till nätägarna, och då ska ni också få det. Och sen tänker man en gång till, och sen så ger man regionerna i möjlighet att lägga sina prioriteringar som jag pratade om förut. Sen gör man en utlysning, det vill säga det är den tiden som nätägarna har på sig att titta på det här.
bestämma sig för om man tycker det är värt att söka eller inte och skickar in sina ansökningar då. Och det har man på sig till mitten, slutet på augusti. Och sista delen av året så handlägger man det här stödet och fattar beslut om vilka som får och vilka som inte får stöd. Och det pågår i princip året ut. Nu har man redan 2022 här fattat de sista besluten redan förra veckan faktiskt. Så att den är redan slut för i år då. Om det inte inträffar något oförutsett. Ansökningen görs ju helt digitalt i Post- och telestyrelsens särskilda portal för detta. Och där finns de olika faserna i ansökningsprocessen under egen rubrik. Och så går man in och tittar på hur byggnadsförteckningen ser ut. Kunskapsbasen är en massa frågor och svar och så vidare. Och så där. Och så går man in i de här, beroende på vilken fas man är då i den här cykeln som jag visade förut. Mm. Erik, tycker du att vi ska gå över och höra hur det gick? Hur det har gått till för dem som... Eller har du mycket mer du vill... Nej, jag har bara ett par bilder kvar, så jag kör gärna dem så tar vi det sen. Ja, okay. Om det är okej. Ja. Jag bara tänkte avsluta med det här gamla och det nya stödet. Då, det gamla som fortfarande pågår då, det nya... Ja, det är ju, jag har ju för sig nämnt en del av detta då, men om byggnader som finns i era utbyggnadsområden som ni kanske har tänkt att bygga till finns med i byggnadsförsäkringen, så kan ni söka stöd för dem om ni har slutrapporterat då. Har ni inte det så ska ni egentligen inte kunna söka stöd för dem, för då ska Monica och jag ha rapporterat in till PTS att de ska ta bort de byggnaderna. Sen gör de inte alltid det, men så ska det vara då. Att vi har ju flera gånger försökt att få PTS att ta bort, att undvika att ta med byggnad i områden där utbyggnad pågår då. Och som sagt, ja, de lyssnar ibland och inte ibland. Men kan ni söka stöd för att göra efteranslutningar, så innebär det också att andra nätägare också kan söka stöd för det. Och som sagt, ja, 2023 vet vi inte riktigt, men det kommer ju nya regler i januari och det är troligen inga större förändringar. Det som man hör lite rykten om är att det här med indelning i tre områden kommer att brytas upp i mindre områden, så att man får bättre konkurrens mellan områdena och kanske lite mer naturligt indelning av Sverige än i Götaland, Svealand, Norrland då. Och men därmed var jag klar faktiskt. Så att, Och då vill jag bara andra synpunkter. Ja, precis. Då tänker jag att om ni har fler frågor till Erik, så kan ni skriva dem i chatten, för att jag tror att egentligen att du har svarat på de frågorna som kom. Men fler frågor så återkommer han sen. Men jag tänkte att vi skulle gå in och lyssna med Mikael som är verksamhetsledare för Byanätsforum, och så Anders Bonander som är ordförande i Larv Lengium Fiber, om lite om Byanätsforum och lite om det här med hur det gick till att söka stöd och få stöd denna omgången. Varsågod Mikael och Anders, och fortfarande har ni frågor till dem och tankar och synpunkter, skriv i chatten. Varsågod. Ja. Hej allihopa. Mikael Karlsson Kerstell heter jag, som sagt, verksamhetsledare för Byanätsforum. Och jag tror att jag delar min presentation nu. Det är i alla fall meningen. Ja, men det gör jag. Eller hur? Ska jag bara få den att byta bild också? Sådär. Först en väldigt kort reklampaus tar vi. Byanätsforum ideell förening. Vi bildades för 1,5 år sedan, för er som inte känner till det. Vi har ju fyra grundorganisationer som var med och bildade oss, som ni ser där, Kompanjen, Hela Sverige ska leva, LRF och Stadsnätsföreningen, tillsammans med ett stort antal bredbandsföreningar såklart, då för 1,5 år sedan. Och fler har vi blivit. Vi vill ju gärna bli ännu fler. Idag är vi 120 medlemsföreningar som ni ser där, med ungefär 37 000 anslutningar. För att bli medlem så är det jätteenkelt. Man går in på vår hemsida, klickar på den stora röda knappen på startsidan där det står bli medlem, och så fyller man i ett formulär. Vi hoppas att vi kommer att bli, vi vill bli fler såklart, så att vi kan påverka allting åt rätt håll. Men till dagens ämne så är ju nätverkande ett av våra verksamhetsområden. Och när det gäller just bredbandsstödet
så agerade vi i våras. Lite sent kanske, för vi startade i juni, men så är det ibland. Vi kom i alla fall igång då med att starta upp ett nätverk som vi kallar för PTS Bredbandsstöd, helt enkelt. Vi bjöd in till ett webbinarium då, och de föreningar som var intresserade av att delta i processen fick möjligheten att gå med i det här nätverket. Det var 7 stycken som var med i nätverket, varav 4 var väldigt aktiva, kan man ju säga. Av dessa så var det 3 som ansökte om bidrag i årets omgång, på det sätt som Erik beskrev här förut. Gick in i portalen och gjorde allt det här som man behöver göra, som Anders kommer att prata lite mer om en stund. Av dessa 3 var det 2 som fick pengar. Den tredje fick tyvärr inte. Vi är glada för de 3 och de 2 som fick pengar. Men vi hoppas på mer nästa år. Erik nämnde ju också att PTS fattade det sista beslutet förra veckan kring bredbandsstödet. Och det gör att vi kan ju summera då och se hur det har fallit ut. Och när jag tittar i de listorna, då säger jag att det är totalt 12 fiberföreningar som har sökt pengar i årets ansökningsperiod. 7 av dem fick bidrag med totalt 13 miljoner, och det fick då PTS till att det var, man fick 44% av vad vi sökte, tror jag det stod i pressmeddelandet. Jag ska inte svär på att det var just 44, men det var det här i alla fall. Och det låter ju bra, men ser man det i relation till de totala utlysta medlen, så har fiberföreningarna fått 1%. Lite drygt, men 1% kan vi avrunda det till. Och det är ju inte så mycket. Vi vill att det ska bli mer. Så till nästa år så tänker vi från Byanäs Forum vara än mer aktiva. Vi gör en omstart på det här nätverket, men vi startar upp redan i februari, tänker vi. För att vara igång till det här samrådet som Erik pratar om. För det är ju, man behöver ju vara aktiv redan då. Givetvis så får alla medlemmar i Byanäs Forum vara med i det här nätverket, alla som vill vara med. Och vi tänker, det är ett nätverk, så man bestämmer ju själv vad man vill utbyta för erfarenheter och vad man har för behov, så att säga. Men det vi ser framför oss att man kommer att vara intresserad av att samarbeta kring, det är ju allt ifrån karthantering till exempel, hur man får den här byggnadsförteckningen och kan förstå alla de här, kan få ut det på en klok karta och kunna se liksom, var kan jag söka, vilka fastigheter i mitt område kan jag söka till. Hur man hanterar den här portalen, att förstå och tolka regelverket kring ansökningar, hjälper så åt med sådana saker. Men kanske också kunna samarbeta kring utbyggnadsprojekt. Alltså att några föreningar som ligger nära varandra rent geografiskt kan sy ihop ett gemensamt projekt som man söker pengar för. Det är inte enkelt och inte snutet ur näsan, men det borde kunna öka möjligheterna för att fler får möjlighet att söka pengar. Så det kommer vi att göra under nästa år. Kommer vi göra. Men tillbaka till det här året och till Anders som är en av de här 2 föreningarna. Då. Du får presentera dig själv medan jag stänger av min presentation. Tackar. Okay. Se om jag får igång min... Precis. Nu. Hoppas jag att det fungerar. Det ser ut så, det är på väg. Jajamän. Ja. Så Anders Bonander heter jag, ordförande i Larvlängen Fiber i Vara kommun, Skaraborg. Vi sökte även förra året, men föll då precis på mållinjen när det gällde de här jämförelsetalen. Drog väl en del lärdomar av det. Och gjorde en ny satsning inför det här året då, trots lite ändrade förutsättningar. Så vi ser om jag lyckas så. Ja, tror jag. Nu kan jag inte byta. Ursäkta mig. Nu gör jag så här istället.
Så får vi göra. Viktiga steg då i den här etappen var ju bredbandskartläggningen som Erik nämnde. Det insåg ju vi att i förra året så hade vi väldigt många fastigheter som vi tyckte var konstigt att de inte är med. De här är ju långt ifrån och då insåg vi det. Vänta lite nu, hur var det nu med den där kartläggningen? Då hade jag ju året innan svarat att vi kan väl bygga ut vart som helst när någon frågar. Det är ju bara att begära offert. Det var väl inte så himla bra med facit i hand. Så nu hade vi gjort ett jobb med att inventera alla adresser och det här vet jag många tycker verkar väldigt jobbigt och det tar sin lilla tid men det är värt det besväret. Vi gick igenom, vi kommer att prata lite om byggnadsteckning, ja, lite om strategi, avvägningar och så själva ansökan. Så kartläggningen då som jag nämnde, vi saknar väldigt många. Vi gick igenom i princip på hitta.se väldigt bra för då, om man inte har några professionella databaser så tittar man och klickar och får fram vilken adress det är och så fyller man in Excel-lista och så håller man på så där i någon månad eller två. Och får då fram alla fastigheter som man trodde inte existerade men man hittar liksom stugor och allt möjligt. Och den är väldigt viktig för de här riktigt postala adresserna och det är hitta.se är väldigt bra tycker jag. Och sen är det ju bredbandskartläggningen och det hade jag lite frågor med PTS då. Det är ju att man ska ju tänka som att man bara bygger till just den adressen och inget annat alls. Så man har fyra stycken fastigheter långt bort. Så ska man liksom ange per fastighet vad kostar det att dra in till en om man bara gör en. Och det är så man ska svara på allihop. Och det där är jätteviktigt. För alla som man svarar under 40 000 på, de kommer inte med i bredbandsstödet. I princip. Sen är inte alla som är över heller kan vara, för det finns andra kriterier också tror jag. Men det där är just då, det att man tänker på det när man svarar. Så man liksom krattar manegen året innan med den här kartläggningen. Det är därför den är så fruktansvärt viktig att göra. Och det märkte vi ju inför detta året. För då var ju helt plötsligt väldigt många fastigheter med som vi hade angett då. Som vi förra året tyckte var konstigt att de inte fanns. För det var väldigt långt bort. Och sen då kom ju den här byggnadsförteckningen ut. Och då finns ju de som finns med där är de som går söka för. De som inte är med i den, de är ingen idé att lägga energi på kan man säga. Alltså rent, det går inte att få in dem igen när de väl är ute. Mer än i de här samråden och det som Erik berättade. Och den, vi har väl alltid tänkt att vi söker för så mycket vi kan. För nu här gäller det att bygga en, det är bättre att göra ett stort projekt än att dutta lite. Så vi vill ju verkligen maximera det här för att få ut till så många som möjligt av de fastigheterna som inte har. Vi kan man säga lider ganska mycket av att när det byggdes över 10 år sedan så förberedde man inte för alla fastigheter. Och det försöker visa sig att reparera så gott det går nu då. Och det som var just för 2022 var ju det att endast permanenta hus är med i underlaget när man räknar ut det här jämförelsetalet som man tävlar med alla andra projekt om. Och det där gjorde ju det lite speciellt. Det gör ju det att fritidshus får vara med i ansökan, men de belastar så att säga bara jämförelsetalet med dess kostnad. De är liksom inte, det är ju bra om man ändå får stöd och kan söka för dem. Men så vi la prion på de permanenta husen framför allt, men även på de fritidshus där vi tänkte att här är ett ganska, det är ett ganska gott skick på det här huset. Det kommer nog troligtvis vara någon som vill ha i framtiden. Och även sådana där vi mer konkret visste att vi hade fått så att säga, förfrågningar på. Men som låg väldigt långt bort. Och vi pratade liksom 1,5 kilometer bort. Och sen då söker man ju då en avlämningspunkt som man ska ange i det här. Och det kan ju variera. Det är väldigt mycket frågor på avstånd och sånt där. Men de är verkligen helt fyrkantiga PTS för att det är... Det viktiga är att slutkund betalar mellan 10 och 40 000. Sen spelar det ingen roll hur långt det är. Det kan vara så att du lovar den här adressen. Men sen kommer det kosta dig 100 000 att dra fram till den. Men det är helt okej. Bara inte slutkund behöver betala mer än 40 000 inom den här tiden. Vilket gör att för sådana hus som man vet. Det här är väldigt otroligt att någon kommer vilja dra in fiber alls. Så kan du fortfarande ha med dig ansökan. Men du då söker lite mindre. Det här är ju ren taktik för att få sin ansökan så bra som möjligt. Och det gör ju de här stora drakarna fullt ut så att säga. Och det måste vi också göra kan man säga då. Men vi kommer ju inte neka någon om det är så att de vill ansluta sig naturligtvis. Men där har vi då haft olika så att säga. De som vi söker stöd ända fram.
väldigt långt fram eller väldigt långt bort, beroende på lite vad vi tror. Och det här är ju som en stor portfölj, så att det är ju ingen exakt vetenskap. Men det vi har sett. Och vi sökte alla permanenta som det gick att söka för. Inom vårt område, även utkanterna utanför vårt område, om man säger så. För det var, vi hade flera ställen som hade kommit i kläm mellan oss och grannföreningar som inte hade någonting. Och de gjorde ju ingen aktivitet där, så då tittade vi på det och så hade vi möjlighet att täcka upp dem också då. Så därav gick vi över i en annan kommun också till och med, men det var ju inget som hindrade det. Och en del avvägningar som är sen då, det är väl det jag tycker är det värsta med det här, just vi som föreningar, det är ju det att vi gjorde någon grov kalkyl där på, jag tror det var 2,2 eller 2,4. Och sen ska man då ange hur stor del vill man gå in med själv. Kan man ha eget kapital och anslutningsavgifter, och sen kommer man då till summan man söker stödet. Och så som jag har förstått det när man pratar med dem är att om du kan, så länge dina kostnader är över det du har sökt, så är det inga problem. Men det kan bli billigare än det du har uppskattat. Det viktiga är så att säga stödbeloppet. Och sen då det här jämförelsetalet. Så har man väl kvalificerat sig för att få ett stöd, så är det det man har sagt man ska bygga. Om det då går på det man har sökt eller mer, så är det okej. Går det på mindre än det man har sökt, då får man betala tillbaka. Men nu har vi lite buffert, för det här handlar ju om, nu med fast i hand så visar det sig att vi hade ju kunnat sökt för ännu mer fritidshus. Vi hade kunnat fått ett mycket högre jämförelsetal och tagit med ännu mer. Men det var just det här dilemmat då. Hur vågar man chansa? För förra året föll vi precis och det var väldigt snöpligt. Så vi vågar liksom inte ta risken i år. Så vi med fast i hand var väldigt säkra, för det var ju ganska höga belopp. På många projekt såg jag när listan kom ut. Och själva ansökan då. Det var ju den här kartan. Vi laddade inte upp någon förteckning. Vi sökte ju för 58 fastigheter bara. Så det var liksom eller acceptabel mängd att klicka i kartan i den här portalen. Det var ganska lätt. Sen gjorde vi ju en PDF med alla bilder. Vi fick lite kommentarer på det. Det är ju inte riktigt gjort för efteranslutningar där man har 30 stycken små öar med små liksom duttar med anslutningsjobb som sen ska försöka visa sin helhet. Det märks att de är mer inne på stora områden. Ett stort bolag går in och gör väldigt områden. Men jag förklarade att den översiktskartan, om ni bara zoomar in i den jättemycket, så kommer ni se allting och då var det inga problem sen. Så vi fick lite sådana frågor. Man behöver även skicka in sin årsredovisning eller på annat sätt visa då sin ekonomiska ställning och det här, och det vet jag en del nya kan ju ha lite problem med, men de flesta föreningarna har ju ganska stor kassa trots allt efter många år, och det hjälper ju till att man är så att säga livskraftig då, för de får inte ge stöd till de som går med förlust och så det gäller ju att man, ja, föreningen går bra så att säga. Och så lite intyg från Bolagsverket på vilka som är styrelsen och sådär. Så det var ju inte så himla komplicerat, själva ansökan upplever jag trots allt. Om man håller det lite, man ska inte krångla till det för mycket för sig. Jag tror dock att vi som små föreningar kanske gör det lite för detaljerat jämfört med de andra. För vi har ju i princip vår projektkarta klar redan med ansökan. Det är ju redan utritat precis här ska vi, för 95% chans kommer vi gräva precis här. Men det är ju preliminär, så man får ju ändra sen. Och jag tror inte det behöver vara så noga egentligen. Däremot ska man ju ange koordinater och sådär på kartan. Så det är lite trixande. Och i början där, då, för att få den här översikten när vi hittade alla adresser. Så jag tog Västra Götalands, den här byggnadsförteckningen. Och så hittade jag något verktyg för att översätta koordinaterna. Och så la jag in det i en Google Maps. Så kunde man se alla som gick och söka för. Det var ganska lätt för att sen få en överblick. Sådär. Och sen är det att beta sig igenom. Och, ja. Men som liksom de flesta föreningarna så är man ju inte större än att man kan göra ett projekt. Och då kommer det svårighet. Vilket belopp ska man lägga sig på för att säkerställa att man får stöd? Då? Hade man kunnat gjort 3-4 projekt, då hade man ju kunnat
lagt det på olika nivå för att säkerställa att man får ut lite pengar i alla fall. Så det är väl den slutsatsen. Men jag tyckte inte det var inte så svårt. Ni får gärna höra av er om ni har mer detaljerade frågor till mig om själva ansökan. Det är någon som vill att du ska förklara jämförelsetal en gång till. Och det står i chatten, så jag tänker att du får gärna skriva också i chatten, för ibland så kan det vara bra att läsa det också. Jag kan fylla i det sen, ja. Det är ju det att de totala beloppet divideras på antalet permanenta hus och sen den här rabatten då för det Erik berättade om prioriterade hus. Det var ju också det som Erik berättade. Vi hade ju haft dialog med Erik innan och just de här fallen där man vet att vi är på gång så kan man prioritera hus då. Så vi hade ju fullt avdrag då, 50% rabatt på vårat belopp då. Och det är det jämförelsetalet som man sen jämför alla projekt mellan. Så att de som har lägst får pengar enkelt. Precis, väldigt grovt. I turordning så att säga. Och sen när pengarna är slut så är pengarna slut. Mm. Och det är ju lite, jag säger lite det som ett pokerspel eller sådär. För när man bara har en chans så är det ju, vad ska man lägga nivån på? Det är ju den som är orättvis för oss små aktörer, så kan vi säga. Mm. Tack så mycket. Jag tänkte, är det någonting, jag tror att ni har svarat, jag vet att Erik har svarat på någon fråga i chatten också, och om Anders skriver lite om det här med jämförelsetal också i chatten, så tänkte jag istället säga så här, är det någonting som ni känner att ni vill tillägga, Mikael, Erik eller Anders, innan vi tar en liten kort paus? Är det något ni känner att ni har glömt att säga? Ja, jag kan väl säga. Jag kan väl tycka det att sök. För det är att vara ute i god tid. För det är ju, vi fick ju pengarna, de är redan på kontot. Liksom. Så nu, visst, nu behöver det ju redovisas och sådär. Men gör det. Och nu håller på flera år också. Börja arbetet med att kartlägga. För att veta vilka hus som inte har och så här. Det hjälper ju till i... Vår ansökan i år var ju fruktansvärt mycket, mycket enklare att göra eftersom vi hade gjort den förra året. Så att säger jag, gå med i Bianäs forums arbetsgrupp så får ni lite extra stöd där. Jag hoppas att Anders är med där. Det också, jajamän. Och fundera gärna på det där med om man kan göra ett projekt tillsammans med grannföreningar. Jag föreställer mig att man kan inte ligga för långt från varandra rent geografiskt. Kan rent, det finns inga hinder i regelverket så länge man är i samma bidragsregion, men av praktiska skäl föreställer jag mig att det är en fördel att vara någorlunda nära varandra geografiskt. Mm. Ja, det tror jag också, och det beror ju till en del på att man får ju räkna med 25 prioriterade byggnader för att få maximal rabatt i det här jämförelsetalet, och då kanske man inte kommer upp i som en enskild liten förening, utan gör man det då tillsammans så har man större möjligheter. Och då kan man utnyttja varandras prioriterade byggnader för att få maximal rabatt och maximalt bra jämförelsetal då. Så jobba gärna ihop, det tycker jag är en jättebra idé. Jag ska också säga det, jag måste avvika nu. Så finns det fler frågor till mig så vidarebefordra gärna dem eller någon annan till mig, så tar jag dem i efterhand. Men nu måste jag dra till ett annat ställe. Ja, tack så mycket. Tackar vi dig så mycket, Erik. Och så finns det fler frågor så skriv dem i chatten så ser jag till att Erik får dem sen. Men nu innan vi går in på en annan stor fråga också, det här med moms på insatsen, och där finns det också många frågor till föreningsjuristen Magnus Andersson. Innan vi går in på den så tar vi 5 minuter paus så att vi hinner att sträcka på oss lite och andas lite och så. Så vi ses igen alldeles före klockan 19.
Då så. Då satte vi på inspelningen igen. Så det ser ut som att du är beredd, Magnus. Jaha, ja, ja. Det verkar som att känns som att vi är här allihopa och bara sitter och väntar, så kan vi lika gärna köra igång och prata om medlemsinsatser och moms på insatsen. Och du har ju fått en del frågor om det redan innan, så att vi får väl se om, jag vet inte om du har läst dem, så du tar med dem direkt eller annars så tar vi dem sen. Ja, jag tänkte så. Jag har läst igenom frågorna och har dem här, men jag tänker att några frågor kanske besvaras i presentationen nu, och sen kan vi väl ta en del av dem sen efter, tänker jag, och sen får vi väl se vad vi hinner med också rent tidsmässigt, men det går ju också att besvara via mejl sen och ge dem som har skrivit frågorna svaren direkt också. Och jag vill också påminna om, jag vill också påminna om att skriv gärna, om ni har fler frågor som ni kommer på efterhand, så skriv i chatten bara. Så ser vi dem. Varsågod, Magnus. Tack så mycket. Det här med medlemsinsatser och moms. Det är ju en ganska het fråga, och vi får ju en hel del frågor runt hur det ser ut, läget nu och så där. Och det kommer lite varierande frågor, men jag tänker så att jag kör en liten presentation här nu när jag försöker förklara vad en medlemsinsats egentligen är också. Och sen så går jag över till Skatteverkets ställningstagande och hur läget ser ut där just nu då, vad vi gör åt frågan och så. Men medlemsinsatser, det är ju någonting som har förekommit i de här ekonomiska föreningarna ända sedan de började. Alltså, vi fick den första lagen redan 1895. Redan då i förarbeten pratar man om så här, att det är viktigt att hålla isär de här avgifterna som går till att betala för verksamheten som man får, eller det man köper av föreningen, och det man betalar, den avgiften man betalar för att fondera kapital i föreningarna. Och den konstruktionen har vi haft ända sedan dess. Så här ser den ut idag när det gäller lagen om ekonomiska föreningar. Det finns ju nu en ganska tydlig definition om vad en medlemsinsats är och vad en andel är. Och medlemsinsatsen kan vi dela upp i tre stycken olika varianter. Eller olika definitioner här. Vi har någonting vi kallar för obligatorisk insats. Och det är det som alla medlemmar enligt stadgarna måste delta med. Sen kan man som en ekonomisk förening tillåta överinsatser. Men då måste man ha stadgereglerat om det, att det är tillåtet att skjuta till mer. Och då handlar det som regel om frivilligt kapital. Överinsatser jobbar vi inte med så mycket i fiberföreningarna. Däremot kan man säga att överinsatser kan uppstå ibland, och det är om vi sänker den obligatoriska insatsnivån. Då kommer det bli ett kapital över som medlemmen har mer än vad den behöver ha. Och då innebär det i princip att det är en överinsats. Hade man tillåtit överinsatser kunde föreningen behållit det kapitalet eller medlemmen låtit det vara kvar. Men nu brukar vi inte tillåta det, vilket innebär att vi betalar tillbaka det till medlemmen när vi sänker medlemsinsatsen. Då. Så det överskjutande delen betalas tillbaka. Sen finns det något som heter insatsemission också, eller emissionsinsatser. Och det är ju då insatser som tillförs medlemmarna istället för vinstutdelning. Det tar man alltså från fritt eget kapital. Om man får ett överskott och så kan man istället för att dela ut vinster till medlemmarna, så kan man välja att fylla på medlemmarnas insatskapital. Så de tre varianterna utgör det som vi kallar för medlemsinsats egentligen då. Sen med andel, det är inte riktigt samma sak, men nästan. Andel avser de här ekonomiska rättigheterna som medlem får på grund av att de har tillskjutit den här medlemsinsatsen eller fått den tillförd genom emission då. Så den insatsen är en ekonomisk rättighet som vi kallar för andel.
Och om vi tittar på årsredovisningslagen så är det som så att insatskapitalet, medlemsinsatser, ska bokföras och redovisas under bundet eget kapital. Så det är ju liksom ett rent kapitaltillskott. Det går alltså inte in i resultaträkning eller något sånt, utan det går rakt in i det egna kapitalet, och då framförallt som bundet eget kapital. Kan då jämföras med aktier, ett aktiebolag, där aktierna är ett aktiekapital, ett bundet eget kapital. Vi ska också redovisa medlemsinsatsen i medlemsförteckningen. Hoppas ni alla vet det. Men om ni ser punkterna 4, 5, 6 här, så är det då antalet medlemsinsatser varje medlem deltar med i föreningen, det sammanlagda beloppet. Och sen även då om medlemmen ska träda ur, vilket belopp den då ska få tillbaka i så fall, då ska också redovisas i medlemsförteckningen om en sån utbetalning kan ske. Det finns också tydliga regler när det gäller återbetalning av medlemsinsatsen. Det här är ju 10:11. Då är det huvudregel att medlemmar har fått rätt att få tillbaka sin medlemsinsats 6 månader efter medlemmen har avgått. Så som ni vet så avgår en medlem i samband med räkenskapsutgång om den säger upp sig till avgång då. Det beloppet som man sen får betala tillbaka, det ser ni i tredje stycket här. Det räknar man ut då genom att se hur mycket eget kapital man har enligt den fastställda balansräkningen. Vilket innebär i princip att om föreningen har gjort förluster och har balanserade förluster, så har man ätit ut av det egna kapitalet. Och då måste man sätta ner det beloppet av medlemsinsats som får återbetalas. Om ni säger till exempel att man har gjort förluster som motsvarar 10% av medlemsinsatserna totalt sett, så om en medlem går ur så får den bara tillbaka 90% av det nominella beloppet då, som den har tillfört. Så det finns ju ganska tydliga regelverk i lagen om hur medlemsinsatsen ska fungera och hur den hanteras då. Sen är det ju också som sa jag ju, att medlemsinsatsen innebär ju att medlem får en andel i föreningen också. Den här andelen kan ju då förvärvas av någon annan. Dels genom familjerättsligt tvång, som vi brukar kalla det då, det vill säga bodelning, arv eller testamente. I och med att det är en ekonomisk rättighet så kan den andelen övergå då. Någon kan ärva andelen. Man kan ju inte ärva ett medlemskap. Men däremot så kan man ansöka om medlemskap på en ärvd andel. Och då kan man ju bli medlem om man har rätt att bli medlem enligt stadgarnas kriterier för medlemskapet. Då. Så att andelen övergår ju då till någon annan i samband med till exempel ett dödsfall eller så. Det som vi vanligen tillämpar är ju medlemskap efter överlåtelse av andel. En andel kan ju också säljas eller skänkas till någon helt annan eller så då. Och i fiberföreningar är det ganska vanligt att om en fastighetsägare flyttar ifrån sin fastighet och en ny fastighetsägare kommer in, så säljer man också, eller vanligtvis säljer då, till den nya fastighetsägaren. Och genom att den då tecknar det här avtalet om att köpa andelen, man bestämmer själva hur mycket man ska ge för den, men lämpligt är ju det nominella värdet som den har i föreningen egentligen då. Men det är ju en affärshändelse mellan de här parterna. Men det är ju också ett viktigt bevis sen för den som har förvärvat andelen att kunna då ha det som ett underlag när den söker om medlemskap i den andra stället. Och här blir det ju aldrig ett utträde vid ett räkenskapsår, utan här blir det ju ett medlemsskifte, kan man säga, mitt under räkenskapsåret. Så då är det inte tal om återbetalning av insats, utan då är det någon annan som tar över och blir medlem i den stället. Det var någon som hade frågat om vi kan tänka oss att fiberanslutningar kan hanteras som elanslutningar så att man slipper överlåtelseavtalen. Men det verkar ju inte som det skulle kunna gå att genomföra när det är så som du säger, eller? Ja, precis. Det är nämligen som så här att
Som elnätsanslutningen kan ju då jämföra med fibernätsanslutningen. Men det vi överlåter är egentligen inte själva anslutningen. Den finns ju redan i fastigheten, den kopplingen. Det vi överlåter är ju då normalt sett andelen. Och det är där vi skriver överlåtelseavtal. Vi brukar inte skriva överlåtelseavtal just när det gäller anslutningen, utan det är själva andelen i den ekonomiska föreningen. Ja. Så sammanfattningsvis när det gäller medlemsinsatserna, det är ett kapital som medlem tillskjuter till föreningen eller påförs medlemmen om det är en emission som har skett och som utgör medlemsandel i föreningen. Och en andel som då som kan återbetalas, ärvas eller på annat sätt överlåtas till annan. Sen vet jag att det finns en del föreningar som har inskränkt rätten till återbetalning i sina stadgar och det är tillåtet rent civilrättsligt att göra så. Men flertalet föreningar har ju också märkt att de bygger en kassa och att det där fanns egentligen inte något rimligt skäl till att göra den begränsningen. De flesta föreningar har förutsättningar att göra återbetalningar senare. Mm, det finns också en fråga om ifall att det är bra att ha en hög kapitalinsats eller om det är bättre att... Alltså om man behöver ha kvar någon kapitalinsats alls i föreningen eller om det är bättre att återbetala till medlemmarna när man kan. Ja, där brukar jag säga att där får varje förening själva göra en bedömning. För att, i och med att man bygger den här positiva kassan i hand med att man skriver av sin anläggning. Så får varje förening börja liksom fundera på hur mycket kapital och hur mycket likviditet behöver vi i vår förening. Det behövs ju dels ett kapital för sin omsättning så att säga, så att man har lite rörelsekapital. Men sen kan det också vara så att det finns behov av lite framtida renoveringar och reparationer på befintlig anläggning. Det finns ju också tankar kanske ibland om att man ska bygga ut sitt område eller göra efteranslutningar. Och där kan det också vara bra att ha en likviditet för att liksom klara av de grejerna. Så att, man ska nog inte, jag har haft föreningen som successivt årligen slussar tillbaka insatskapital. Men man ska nog tänka efter lite hur mycket kapital behöver vi. Och det kan ju vara som så att det kan behövas användas ibland. Va? Som sagt, vi har ju skapat den här mallen när det gäller stadgare med flexibel nivå just för att man ska kunna fylla på med mer kapital men också kunna sänka och återbetala en del. Så där vill jag nog hänvisa till att göra en bedömning individuell i varje förening vad som man kan tänka sig behöva. Eller förresten, den sa jag inte. Nu hoppar jag över en bild. Vad är moms då? Ja, den finns ju också beskriven då i mervärdesskattelagen. Och där kan man ju säga då att moms är ju då en skatt som man ska betala på försäljning av eller omsättning då av varor och tjänster som görs va? Av beskattningsbara personer. Och det är ju en lagstiftning som utgår ifrån att allting är ju momspliktigt om det inte är särskilt undantaget egentligen då. Och sen raddar man upp i den lagen vad som är undantaget och ibland vad det är begränsad moms i sådär olika momssatser. Och när det gäller ekonomiska föreningar så är det ju de beskattningsbara person, absolut. Så att när en ekonomisk förening säljer varor och tjänster av olika slag så är de som regel då förpliktiga att betala mervärdesskatt och betala in det. När vi sedan går till det här ställningstagandet som Skatteverket har gjort så är det ju som så att de har ju konstaterat här att finns det ett direkt samband mellan den tjänst som föreningen tillhandahåller och insatskapitalet så ska betalningar av insatskapitalet ses som en ersättning för tjänsten. Och det de framförallt pekar på här är ju att de anser att betalning av insatsen ger möjlighet i de här fiberföreningarna att nyttja anläggningen. Och att det som sådant bara ska anses vara en tjänst. Sen har de gjort några
undantag där det kanske inte är frågan om en tjänst. Och det är 3 stycken här. Och då ska man uppfylla samtliga de här omständigheterna då. Och det är ju då att insatskapitalet ska betalas med ett lika stort belopp av alla medlemmar. Det får liksom inte vara differentierade. Och här kan man väl säga att här är vi ju som regel differentierade i och med att många gånger så betalar man en insats per fastighet. Och det är ju för att man vill ha en rättvis finansiering. Så om en medlem har många fastigheter som ska anslutas så betalar den många insatser då, eller fler insatser. Man anser också att betalningen ska göras med en engångssumma. Det vill säga att allt ska betalas på en gång. Och sen att det ska göras sannolikt att insatsen kommer att återbetalas om en medlem träder ur föreningen. Sen förklarar de ju den här sista punkten om att det kan inte vara sannolikt att insatsen kan återbetalas om det kapitalet används i anläggningen, det vill säga att finansiera anläggningen med. Och det gör vi ju alla, använder vi givetvis, och därför hela konstruktionen finns till. Det är ju för att finansiera anskaffningen av anläggningen. Och så använder ju i princip alla ekonomiska föreningar sina medlemsinsatser då. Och då är ju frågan här lite, har Skatteverket rätt eller fel? Ja, vi anser ju att Skatteverket har fel i sitt antagande här. Att medlemsinsatsen är differentierad eller betalas i omgångar eller används till att finansiera en anläggning innebär inte att inbetalning av medlemsinsats är köp av tjänst. Det är den hållningen vi har i sammanhanget. Sen kan man ju säga så här att detta under förutsättning att medlemsinsatsen inte ersätter föreningens intäkter i form av anslutningsavgifter och nätavgifter. Tyvärr har jag stött på någon gång där man kanske enbart har satt in medlemsinsats och sen har man kanske tagit in en väldigt bleksam nätavgift som egentligen inte täcker kostnader för avskrivning och annat. Och då kan man säga att då har man i princip använt medlemsinsatsen som en betalning för tjänsterna som man får då. Så därför tycker jag det är också viktigt att för att inte reta Skatteverket ännu mer i det här att man använder sig av anslutningsavgifter också för tjänsten att ansluta och att man tar ut tillräckliga nätavgifter för upplåtelse av nät då, så man täcker sina kostnader och istället då kan betala tillbaka medlemsinsats ifall man medlem går ur. Ja, och då är det som så här att från Byarnas Forum så har vi gjort skrivelse tidigt innan sommaren till Skatteverket, men vi fick ju liksom, de ville ju inte backa på det här. Det som vi sen fick tag på, det var ju då en fiberförening som har god ordning på sina stadgar, god ordning på avtalen och ekonomin och allt sånt där. Som ställer upp på att skriva och den föreningen då ska göra en byggnad av sin anläggning då och ansluta fler medlemmar. Och de har gjort en ansökan om förhandsbesked hos Skatterättsnämnden. Skatterättsnämnden är ju en myndighet under Finansdepartementet som kan meddela bindande förhandsbesked i skattefrågor då. Och eftersom att Skatterättsnämnden har låtit Skatteverket yttra sig i det här aktuella caset i den frågan som är inskickad. Och det har varit en del brevväxlingar mellan föreningen och nämnden och mellan Skatteverket och nämnden och alla parter har fått tycka till i ett par omgångar här. Så ser vi att nu börjar vi snart landa i att Skatterättsnämnden förmodligen kommer pröva den här frågan i närtid. Vi vet inte exakt när, men det kommer att bli nu i vinter, kanske december, januari eller någonting sånt här förmodligen. Och då är det som så att när det här beskedet kommer från Skatterättsnämnden
då kan det överklagas. Det kan, och det ska göras inom 3 veckor i så fall. Och då överklagar man till Högsta förvaltningsdomstolen. Överklagandet kan ske av både föreningen i fråga, men det kan också ske av Skatteverket. Så den som inte är nöjd med beslutet från nämnden har ju då möjlighet att göra en överklagan. Om det inte överklagas så får ju förhandsbeskedet vinna laga kraft då, efter den här tiden då. Skulle det överklagas så kommer man ju då få vänta på en prövning i Högsta förvaltningsdomstolen. Och då är det ju den domen sen som vinner laga kraft. Va? Så det vi kan säga i nuläget är egentligen då att vi är ganska säkra på att vi kommer få ett svar från Skatterättsnämnden. Men vi vet inte exakt när. Och vi har också den inställningen att skulle vi få ett negativt svar så ska vi också hjälpa den här föreningen med ett överklagande till Högsta förvaltningsdomstolen. För det här är en så viktig fråga för alla fibernätsföreningar i landet. Så det är av stor betydelse. Ja, vet vi om det här beslutet när det kommer, om det kommer att gälla retroaktivt eller gäller det från den dag som beslutet fattas? Ja, om beslutet går våran väg så att säga, att det inte ska vara moms på medlemsinsatserna, ja då är det ju ingen fråga så att säga, då jobbar vi bara vidare som tidigare. Skulle det vara så att Skatteverket i slutändan får rätt? I grund och botten är det ju så att Skatteverket kan ju gå som längst 6 år tillbaka i tiden när det gäller att göra efterbeskattningar egentligen då. Men det skulle vara väldigt magstarkt om Skatteverket faktiskt gjorde detta retroaktivt. För det hela bygger på ett nytt ställningstagande som de har gjort. De skriver ju, det fanns ett ställningstagare tidigare där man då sagt att det normalt sett inte är moms på insatskapital. Och i det här senaste ställningstagandet som kom då i tidigt i våras, där skrev man ju också att det innebar en ändrad syn på insatskapitalet. Så att det är väldigt tveksamt att de skulle gå tillbaka i tiden, utan förmodligen skulle det väl gälla från dem. Från att de ändrade sin syn på det hela egentligen. Mm. Det är någon här som undrar hur Skatteverket har resonerat kring det här med kapitalet. Eftersom det är ju bundet i anläggningen, precis som du sa, för de flesta. Ja. Ja, hur de har resonerat vet jag inte riktigt. Alltså det är så här att om vi går tillbaka i tiden lite grann så när fiberfrågan började dyka upp och när det snurrade ganska mycket runt det, ja egentligen innan 2010, alltså vi går alltså 10-15 år tillbaka i tiden, så upptäckte ju Skatteverket att föreningarna registrerade sig för moms, de byggde anläggningar och lyfte, de fick tillbaka en massa momspengar. Men det kom ju inte in några momspengar till Skatteverket då, va? Utan det var ju mycket man lyfte av då. Så då försökte man redan då att kräva föreningarna på moms. Och det kom ju fram några rättsliga ärenden som prövades i domstol och där fick ju Skatteverket backa. Så då konstaterade man ju vid de här domarna att nej, det ska inte vara moms på medlemsinsatser eller det kapital man tillför för byggnationer, för det är inte en tjänst som domstolarna då. Och det använde man sig också av när man tog det gamla ställningstagandet 2012 som man gjorde. Och vi hade ju själv nära diskussioner och en bra relation med de Skatteverket som gjorde den utredningen då inför 2012 ställningstagandet då. Men förmodligen så har man nu bytt personal och bytt folk och nya personer som tittar på det hela. Sen finns det också en sån här liten EU-dom som man, eller inriktning som man hänvisar till. Jag kommer inte ihåg vilket EU-land det var, men det var ju också frågan om en vattenanläggning som en
man hade byggt tillsammans och där man gått in med kapital och där man hade konstaterat att det pengarna som betalades in i den här sammanslutningen för att bygga den här anläggningen var en anslutning till, eller avgift på anslutning till att få vatten då, va? Och den har man tittat på och grundat sig lite på i sitt ställningstagande, men det är väldigt klent som vi tycker i alla fall. Vi har ju fått några frågor också som inte överhuvudtaget har med detta att göra utan om andra saker. Och jag tänker att de kanske du kan ta och svara på i efterhand till de som har frågat. För det är lite mer andra frågor som gäller det, som inte gäller insatser om oms och allt det här stora området. Det kan vi skicka, för att ser man vilka det är också så kan vi skicka det via mejlen de använder. Så. Ja, det syns. Så det går att göra. Ja, och sen så finns ju Magnus, för de som är medlemmar i Bionetsforum så kan vi säga det, att det finns möjlighet att få hjälp av Magnus och om det är så att man har bekymmer och funderingar. Tiden går och fort när man har roligt, får jag säga, även om det här är allvarliga saker. Men jag tänkte att jag skulle lämna över för en sista påminnelse om det här med byggnadsförteckningen. Monica från Länsstyrelsen, Ekremmert heter du i efternamn, från Länsstyrelsen, och sen var det Mikael som också skulle kunna säga någonting om det här. Men framförallt du, Monica. Mm, tack så mycket. Jag heter Monica Ekremmert och jobbar med bredband på Länsstyrelsen i Västra Götaland. PTS har kontaktat mig. Ska vi se här bara så jag har rätt presentation här. Jag på sig för mig själv. De har kontaktat mig angående oktoberenkäten. Och om det är så att de vill ha hjälp med att fylla i enkäten, då hoppas jag också kunna vara behjälplig. Enkätsvaren ligger ju då till grund för den här byggnadsförteckningen i PTS bredbandsstöd 2023. Ni har till och med på er till den 15 december i år med ändringar i era enkätsvar. Det är inte säkert att just de ändringarna kan komma med i den byggnadsförteckningen som går ut i januari. Men då kan man ju vända sig till sin bredbandskoordinator i det länet och meddela då vilka byggnader som inte ska vara med. Så kan man ta bort det då i januari, precis som Erik sa där. Jag tror att det är många som behöver hjälp med att fylla i eller fullfölja enkäten, och jag är lite nyfiken på att veta vad det är man behöver hjälp med. Är det så att det är fel mottagare och det är möjligt att man inte ens har fått den här oktoberenkäten, att det har gått till en annan person som kanske inte längre är engagerad i föreningen? Är det en karthjälp till exempel? Eller kan det vara det här med adressregister? Jag är lite nyfiken på om det är någon som har några frågor här på mötet om just den här PTS-enkäten. Ni får gärna skriva frågor i chatten också. Mm. Jag kan ju säga också då att som du nämnde, Monica, så när du sa karthjälp, så den här förteckningen över vilka byggnader man kan ansluta till sitt nät, den kan man ju svara på genom ange adresser. Men man kan också skicka in en kartfil över ett område där man har möjlighet att ansluta till den här summan då som anges. Så det är ju 40 000 som är den magiska gränsen som Anders pratade om förut. Vi ska inte ta den som någon sån här absolut sanning i och för sig. Men ändå, vi släpper 40 000. Det här med en kartfil. Vi håller på att bygga ett forum faktiskt av en helt annan anledning på att ta fram en instruktion för hur man gör en sån här kartfil. Så om det är någon som är intresserad av att ta del av en sån instruktion, en liten kort film om hur man gör, så kontakta oss så får ni en länk tillbaka i mejlen med en liten film om hur man kan skapa en sån kartfil, helt enkelt. Jag tänkte jag skulle lägga en länk i chatten
om länsstyrelsens kostnadsfria karttjänster också. Som man kan använda och ladda ner. Om det nu är så. Jag tänkte det skulle komma lite frågor, men det kanske inte är någon av dem som är med på det här mötet som har problem. I Västra Götaland hade vi 77 föreningar som inte hade fullföljt eller svarat på enkäten. Och det var lite olika anledningar och jag försöker få tag i allihop. För att få in så rätt byggnadsförteckning som möjligt. Om det är så att ni vill ändra i de här enkätsvaren som ni har gjort, så lägger jag i chatten den adressen som ni ska skicka till. Om det är så att ni vill ändra er enkät, för den är låst nu nämligen. Och då måste man höra av sig då till PTS bredband, snabla.pts.se. Och är det, jag tänkte också om det är så att det är någon som vill ha Skype-möte en kväll. Där man går igenom. Anders Bonander kanske kan vara behjälplig också. Eller Erik Åkerlund, han har också tillgång till PTS-portal. Och vi har ju en del föreningar som har lyckats ganska bra med sin rapportering. För vi har en förening till exempel i Västra Götaland som hade glömt att skicka in förteckning över de byggnader som de hade tänkt att söka, de hade tänkt att bygga till. Vilket innebar att Open Infra fick ju stöd för dem. Fast vi hade beviljat i landsbygdsprogrammet redan. Och PTS har inte gjort ett enda återkrav ännu, så vitt jag vet. Och de har då medel ur återhämtningsfonden. Och så vitt jag vet är det inga sanktioner i återhämtningsfonden. Men det har vi då i landsbygdsfonden från EU. Så att det blir vi som blir drabbade så att säga utav den här dubbelfinansieringen. Och därför så försöker jag jobba väldigt hårt för det här. Och vi försöker med de regionala bredbandskoordinatorerna också att de ska hjälpa till när det är lokala nätägare som behöver hjälp. Jag lägger min adress där också om ni vill kontakta mig. Om ni vill vara med på något Skype-möte eller om ni vill skicka mig lite problem. Vad ni tycker att ni har upplevt för problem i enkäten. Den har blivit bättre men den är inte bra ännu. Anders Bonander han skrev här att ett tips att man kan kontakta PTS och säga att deras första fil var så jättedålig. Så att, för då laddar de upp en ren och så raderar de den. Så får man börja om från början om det är så. Precis, det råkar vi ut för det var, det stämde ingenting på det som fanns sen förr då. Och då gjorde, och det var dubbletter och det var fel konstiga adresser, såna gamla gårdsnamn och sånt som inte stämde någonting. Så att då sopade de rent helt och hållet och så laddade jag upp helt nytt. Och då fick vi börja om rätt. Och det var tips om det ser konstigt ut. För man får ju ladda ner befintlig lista och den, ja, då ser man ju lite hur det ser ut. Och det kan ju vara, det beror lite på hur man har sparat sina adressregister och så här också i föreningarna. Men ett tips är väl kanske att få med dig förvaltningsplanen för den här enkäten där komma år efter år efter år. Mm. Och har man en gång lärt sig att göra den så brukar det ju, det var som Anders också sa, att har man gjort den en gång så är det lättare året efter. Så det är lite så här. Slitigt första året, lite svett och tårar så kanske. Ja, lite så är det. Ja. Ja, tack så hemskt mycket för det Monica och för erbjudande om hjälp och stöd för det tror jag behövs för många. Då har vi kommit till vägs ände ikväll. Men det kommer fler såna här tillfällen där vi kan träffas och prata om olika saker eller ha information om olika saker. Så att jag tackar för mig och jag lämnar över till Kerstin som inleder det hela. Ja, roligt att det var så många som ville vara med ikväll. Jag kommer att skicka ut en länk till inspelningen. Då har man tillgång till både chatten och till hela kvällen här. Så kan man se det om igen om man vill eller sprida till sina medlemmar i föreningen. Så stort tack och så hoppas jag nu att vi ses igen vid ett annat tillfälle.
Okej, tack och hej. Tack och hej. Tack och hej. Tack och hej. Tack och hej.